You want nothing, Mike? Yeah, it's okay. Arm? Arm. Mm. Om man frågar mig hur natten har varit, så har den varit kall. Han har frusit röven av mig. Adrian har lugit i bara kalsonger och jag har lugit med byxor, strumpor, t-shirt, hoodie, allt man kan tänka sig. Ha ha ha.